Alla våra medarbetare och de insatser som görs och all den kompetens som finns. Men just idag är jag alldeles extra stolt över er som ska få det här fina priset Gyllene Äpplet för era insatser. För ni har bidragit till att landstinget igen har kunnat ta några viktiga steg framåt på vår utvecklingsresa. Så stort tack till er för era insatser och nu ska vi ha en glad stund tillsammans, eller hur Staffan? Motiveringen lyder så här: för att ha infört pucken som minskar patienternas väntetider och förbättrar personalens arbetsmiljö och kommunikation. Ja, längre så behöver inte prismotivering vara. Och större än så här behöver inte en puck vara för att den ska betyda en stor skillnad i landstinget för patienterna och för personalen. Clarita, vad betyder det här priset att ni får det? Det betyder ju mycket för oss såklart. Att man på en planeringsdag också då har kunnat kläcka en idé och sen har gjort verklighet för den. Det betyder ju jättemycket. Många gånger så sitter man på planeringsdagar och brainstormar och får massor med idéer. Men det är inte alltid så ofta som man kan göra verklighet av dem. Hur är det här, Helena, att en hel avdelning får det här priset? Det är jätteroligt. Det är kul att uppskattas. Hur många är som är glada? Ja, det är 37 stycken på avdelningen. Är du beredd? Ja. Ja, då ska ni få höra allihopa här juryns motivering till Pernillas fina pris. För att ha utvecklat anhörigstödsfunktionen som gör att anhöriga känner sig sedda och hörda i en mycket utsatt situation. Vad var det du såg eller förstod? Jag såg ett skriande behov av att inte, eller av att ta hand om även anhöriga i kritiska situationer och även de som är svårt sjuka. Och att vi uppmärksammar de anhöriga som finns på akutmottagningen och tar hand om dem också och ser hela patienten, även de som är runt omkring. Och nu har du precis delat ut kunskapspriset Gyllene Äpplet. Varför är det ett så viktigt pris? Ja, jag tycker det är en viktig uppgift för landstinget att lyfta fram medarbetare som faktiskt bidrar väldigt konkret till att utveckla hälso- och sjukvården. Och för mig ligger ju de här bemötande frågorna, att man ska få vara en hel människa även när man är sjuk, väldigt, mig väldigt varmt om hjärtat. Och ett av de här priser som jag delat ut idag handlar ju just om det, att man ska kunna känna sig trygg med att även de anhöriga blir väl omhändertagna. Så att, jag tror att det här priset betyder mycket. Är landstinget bra på att ta vara på medarbetarnas innovationer? Ja, både och. Vi kan säkert bli mycket bättre som arbetsgivare att kunna fånga upp och se de resurser som finns bland våra egna medarbetare. Men visst, sedan 20 år tillbaka delas det här priset ut och det kommer in fler och fler nomineringar. Så vi vet ju att det pågår väldigt mycket spännande utvecklingsprojekt. Och att jobba med innovationer och utveckling, det tycker jag är en viktig uppgift för alla våra medarbetare i vården. Att man ska få utrymme att faktiskt jobba på toppen av sin kompetens och bidra till hälso- och sjukvården i framtiden.